Jädrar vilket sjukt abborrefiske vi har haft. Det var fantastiskt. Helt över förväntan. Ja. Man kan bli lovad och sånt och det håller. Det började egentligen med att vi hade karpmete med våran lärare Lilleman. Och jag började prata lite lös med honom om abborrfisket runt omkring Värmland. Och vi fick till slut ett tips som man inte gett oss tidigare, den okänd sjö. Som lät för bra för att vara sant helt enkelt. Ja, han lovade oss att det är bara att åka dit och plocka en kilo abborre. Och man kan inte bli mer än skeptisk alltså. Nej, så vi ändrade våra planer och jag var tvungen att slå vad med honom. Ja, när vi kom ner dit till sjön så var det ju alltså, för bra för oss. Det var liksom spegelblankt, jättefin sjö. Vädret var kanon. Solen sken. Man behövde inte ha jacka, man behövde inte ha t-shirt eller någonting. Nej, Okay, i alla fall. Fisket började ju lite för bra tyckte jag. Jag började med att dra upp en 400 grams abborre och tänkte, nu jäklar. Ja, alltså, vi sa ju till att så där får inte göra. Jag kan inte bara slänga ut och den för effekt och så var det direkt. Det är för bra start. Ja. Vi hade lite svårt att hitta fisken i början. Så vi trollade oss runt lite längs med kanterna och så. Och sen efter ett tag så märkte jag att det var hela 9 meter där vi åkte över. Så jag slängde på en 27 gram skalle för att komma ner. Så den fick ju släpa längs med botten och ja, det var då det började hända saker. Helt okej mål stå. Jag tar! Fy fan! Nice! Fy! Det här måste vara personbästa. Drar i självaste! Han är lång. Dra åt helvete. Det är helt sjukt! Åh jävlar. Okej, vad gissar vi på? Alltså... Okej, nytt personbästa. 1,49, alltså nästan 1,5 kilo. Fy fan vad coolt. Det här är en grotesk abborre, för mig är det drömabborren alltså. Jädrar. Och tog på jigtrolling med FKP-gear. Vad heter den? Jiggluren. Ja, när Axel fick fisk så var det ju bara att köra på den metoden. Så jag slängde också på en stor jiggskalle och det levererade fisk rätt fort. Och det var faktiskt det som var det enda som funkar för mig under hela driften. Men du tar den igen. Ja, det gör jag. Nice. Den här känns tyngre. Ja, det är en borre garanterat i alla fall. Det är en fin borre. Ja. Kolla vad som går efter. Kolla. Den är ännu större den bakom. Den andra sjön var sjukt. Ja! Är det här en kilos då? Vilken fin borre. Man får bli blöt. Oj. Jiggen trillar ut precis. Skönheten får åka tillbaka. Vad sa vi? 1 och 1. 46 cm. 48. Det är roligt att fiska. Yay, en borre. Kolla, den är jättestor.
Nej, han lossnade. Jag tappar nog mitt PB. Han är lugn. Nej, det var inte riktigt kilo tror jag inte. Ja, första dagen vi var där så var det över förväntan tyckte vi allihopa. Men vi stack dit nästa dag, dagen efter där igen och det visade sig faktiskt vara bättre. Det var ju då fisket började lossna för min del också. Ja, runt 5-6 hektar. Ja. Oj, jävlar. Dubbelhugg. Vi släpper tillbaka den här. Tar vi nästa. Hej då. Det kommer. Var det hög? Det är en borre. Ja, det är en borre. Det kommer. Nice, Oskar. Vilken lättnad. Tack som fan Filip. Ner mina grejer, det är mer där nere. Och jag har 2 som följer på min på botten. Det där är stora abborre. Kom igen. Det är roligt att vi har en kilo. Aj, vilket hugg. Ja, nu kommer den till. Det är roligt att vi har en kilosporre i hoven men de andra fiskar efter flera. Den här sjön är helt sinnes alltså. Ja, en till. Den är också tung den här. Nej, det är skit. Det här är helt sinnes. Nej! Jag såg han spotta. Ja, det finns fler. Det finns ingen botten här. Ja, han är på. Oj, helvete. 50,5. 50 centimeter och jag står och drillar till. Men shit alltså. Det här måste vi ha bild. Vi måste ha dubbelhuggbild. Ja, det måste vi ha bild. Ja, Berger, vad säger du? Det är inte bra men Det är helt okej. det är helt okej. Det är hyfsat. Det är hyfsat. Hej då. Det som fungerade bäst och det enda som fungerade för mig i alla fall var ju en dropshot-jigg eller en nedklippt vertikal-jigg på en tung blyskalle. Alltså 25 gram ungefär. Och bara bouncea försiktigt på botten så vill de här borrarna klippa det. Och även flötesmeter med betesfisk har funkat bra då. Med små enkelkrokar i munnen eller ryggen och ganska stora mörtar faktiskt. Hittar faktiskt ingen löja i sjön så vi kör med mörtar. Ja, runt 15 centimeter kör vi i alla fall. Det Tog lite små gädda också men det var inget problem för borrarna att klippa. Nej. Den här är det tycker jag lite grann. Den är större än 1,09 va? Nej. Vänta, ta det ett försök till. Yes! Tredje PB till båten då. 52 centimeter av barn. Kille. Den här är bra, den här är riktigt bra. Där har den över 50 centimeter med tror jag. 1460. Nytt PB. Nice. Grattis! Det kändes som botten för tungt och Ja, vi hade ju 2 fantastiskt fina dagar. Vi stod i t-shirt i september. Men vi såg på hos vädergudarna att det skulle bli regn dagen efter, men vi var tvungna att ge oss ut ändå. Vi var lediga och man måste ut och fiska och vi kan inte ge upp det här. Det började ju med PB för mig. Så det kan inte bli bättre än så. Ja, det regnar idag, men abborre på 1,6 53 centimeter. Det är galet. Det är galet där. Åh, vilken kondition. Nu får han gå tillbaka. Nice. Fy fan, det här är underbart.
Är du med? Kille. Och nu då? Så ja! Han kommer. Nej. Ser den inte. Tack så mycket. Den där riggningen jag gjorde nyss var inte så jättebra det. Oj. Gick precis av i hålen. Åh jävlar, nu, men filma. Nu jävlar, nu ska vi se. Axel har också hund. Ja, där sitter den. Jajamän, gött! Det var fan säger. Starka de är. Kul! Där har man det bra. Ibland har man jävligt bra. Kolla, om jag håller min här så är den nästan lika stor. Sätt den nu. Jag måste stå. Jävlar. Är det borren? Jag såg borren jag. Han tar min. Du har han är ju krokad i munnen, Filip. Tom. Ta ett hål bara. Va? Det där var det sjukaste. Alltså kom han med upp med gäddan? Ja, han var bakom gäddan. What? Jag bara kollade gädda så fan, det kom en borre under. Ja. Och sen bara gick han på min. Det var inte skygg, den låg ju fan. Ja. Vid det här laget så hade vi ju definitivt märkt potentialen i sjön. Och fick man på en fisk på kroken så gick man ju med inställningen att det här kan vara en riktigt stor borre. Så man vågar inte slarva eller någonting. Och det händer ju självklart då. Det som inte får hända. Fick på en... Ja, det drog bra kan jag säga det. Vi fick på jiggtrollning. Och man fick med den långt in till båten. Alla stod spända. Och precis innan. Alltså man känner att den ska komma upp på båten. Nu får jag se den. Och sen... Nej! För helvete! Fan! Ja. Jag tänker fortfarande på det där ibland. Ja, jag hade ju en liknande upplevelse när jag tog en på mete. Jag kör ju med en lånlina och ganska långt spö, så det var ju en rolig och lång fight och allting. Och jag skrek till och med till Filip att filma inte det här, var med hoven istället. Och jag fightades med den i väl över 1 minut och såg den flera gånger, men sista rusningen innan den precis ska hovas så går linan av och den simmar neråt till. Och det var ett avgrundsvrål som de flesta runt omkring fick höra. Ja, definitivt. Det är tungt på den, eller? Ja. Det börjar bra. Gädda. Nej, stor var det. Och ser ni vad som följer jävlar i helvete, kolla det där. Kolla det där. Min är störst. Ja, jo det är det, men ta upp den här. Vilken borre. Och dra åt helvete. Gris, ja. 1,4, 1,5. Ja. Vilket fiske det är i den här sjön, alltså det är helt otroligt. Helt makalöst. Eftersom jag har jobbat som kock tidigare har jag svårt att nöja mig med de här kalla ost- och skinkmackorna ute på fisketurerna. Så därför är det riktigt gött som vi brukar ta med en grill och få varmt käk.
Ja precis, det gör sån himla stor skillnad. Alltså den där pulled porken som vi käkade var ju kanongott. Och sen värmen från elden också. När det är så där kallt, det gör liksom hela dagen. Fin fisk. Va? 3,43. Så, åka tillbaka. Ja, gött. Grattis. Gött. Tack. Fina på det. 46 ganska exakt. Det går okej. Den sjön vi fiskar i är relativt liten och ett så stort bestånd av så fina abborrar måste man bevara. Och vi utövar ju catch and release på allting nästan som vi får och man måste ha en viss kunskap om hur det funkar om man vill ha ett hållbart fiske. Och det som var så klockrent att se sista dagen där, det var ju ett grymt bevis på att just det fungerar. Mm. Gött! Jag skulle fiska upp en mörtstuga som du var med. Nej, gädda. Du har krokat i en gädda. Nej, jag tror. Nej, det är en abborre. Och sen så klipper det på en, vad jag tror kan vara en redigt fin borre. Jävlar, vad gör han? Den är tung. Ja, det är en fisk i alla fall. Ja, men jag har tunt spö också. Nice! Har du sett den? Nej, men han drar. Rätt stora abborre. Ja, det är en abborre. Här är nog en ganska trevlig borre. Ja, den är fin. Den tar du. Ja! Lägg ner. Axel, tar du det? Här sitter en krok. Vem ser det? Ja. Metade häromdagen och blev av med en abborrfiskebåten som var den där sizen. Och han verkar inte må dåligt att ha haft min krok i munnen. Han kommer att börja. Vilken jävla bortre. Bryggen. Ja, där ja. Tack. Nytt personbästa. 1640 gram. Det är sjukt. Det här är galet fina versionerna. Nu släpper vi på. Kolla det här. Grymt. Tack så mycket. 5 dagar med sjukt fiske. 3 nya personbästan och det var inga dåliga personbästan heller. Nej, det är som Lilleman skulle ha sagt. Det är inte bra. Men det var hyfsat. Jag är klara. Ja.